Men den här hen som har vunnit i år har fått 29 stycken röster. Om han skulle stå här så skulle nog den här presentationen ha gått något raskare. Jag vill presentera årets sockenbo som väl härstammar från Hedesunda, just det. Och jag ska ge en liten motivering här innan jag tar upp dig, Thomas. Han har fått jättemycket då superlativer, och det här är den motivering som vi har på en liten tavla här som du ska få och blomma av mig. Så här står det om Thomas. Ta upp honom på scenen först. Nej, jag står bra här. Ja, men det är klart. Vi lever i en demokrati, så kom upp, kom upp. Får du suga i det? Och travestera Vilhelm Moberg, han hade en jättefin titel på en bok som heter Din stund på jorden. Det här är lite grann av Din stund på jorden. Du får suga i det av det här. Då står det så här. Thomas är en sann medmänniska. Som ställer upp för unga och gamla. Han är alltid på bra humör. Och har ett vänligt ord till alla. Förtjänar att bli årets sockenbo. Ja, och det här är den bunten som är hans. Och jag tänkte jag skulle ge några till citat här. Men vi tyckte den var så fin som motivering. Hjälpsam i det tysta. Tanters favorit. För att han alltid med glatt humör skjutsar gamla som unga i alla väder. Har du någon styrning idag? Och det här är också bra, jag kan ta det ändå. Vi måste ju ta hänsyn till vad du tycker. Thomas Rask. För att han är som han är. Bryr sig. Per är verkligen på bättringsvägen.
På måndag kommer han att flyttas till Sandviken för fortsatt rehabilitering. Jag tror nog att han skulle hålla med om det här, Thomas. Jag har faktiskt pratat med honom i telefon. Det var kul. Tack så mycket.